morgon och varmt välkomna till Zorngården i Mora. I det här huset, som idag är ett museum, bodde för 100 år sedan konstnären och Morasonen Anders Zorn och hans hustru Emma. Det gästfria paret Zorn hade säkert tyckt om att åter få se sitt hem i decembermörkret fyllas av värme, ljus och sång. För sången idag svarar kören vid Mora folkhögskola, vars lussefiende sträcker sig tillbaka till Zorns tid. De sjunger tillsammans med Orsa ungdomskör och två barnkörer vid Fridhemskyrkan i Mora. Allt under ledning av Ingrid Eriksson. Så återigen, varmt välkomna till Zorngården. Thank you.
Det här är Mora folkhögskola idag. Och så här såg skolan ut när den invigdes för precis 100 år sedan. Det var Anders Zorn och hans fru Emma som sköt till egna pengar så att folkhögskolan kom igång 1907. Och Zorn arbetade själv som lärare i teckning på skolan. Som tack för pengarna så lussade folkhögskolans elever för paret Zorn på Zorngården. Och det här är några av dåtidens Lucia-tåg. Och traditionen fortsätter. Årets Lucia heter Linnea Henriksson och går på textillinjen på Mora folkhögskola. Det ska bli jätteroligt. Det är väldigt speciellt det huset. Det är liksom det blir som en gammaldags jul nästan. Det är jättemysigt. Mm. Vilken är favoritsången då? Det är Bereden väg för Herren. Det är en, inte den vanliga varianten, utan den är från Boda i Dalarna. Jättefin är den. Oh.
Lucia-dagen kom hit till Sverige med katolska kyrkan. Nu vet vi alla att Lucia var ett helgon som led martyrdöden på Sicilien i början på 300-talet. Men om detta visste dåtidens människor inte så mycket. Den här dagen var länge den längsta och farligaste natten på året. Då kunde lussföljet dra fram i det fördolda och Lucia sågs mest som ett elakt spöke. På lussemorgonen så inleddes också en gång julfastan. Man skulle avstå från fläsk och frosseri under tiden fram till jul. Och därför så gällde det att på morgonen äta så mycket som möjligt för att man skulle stå sig under den här tiden. Fläsk och kött och bröd och smör och ost och brännvin tills dagen grydde. Under medeltiden så började också skolpojkarna sin ledighet inför julen och de hade rätt att gå runt i husen och sjunga och spela för sin försörjning. Det här var en tid för mycket sång och musik. God morgon här inne på herre och fru. God morgon. Och var glad och lustig är du, Lucia, hon
Konstnären Anders Zorn är idag kanske mest känd för sina nakenstudier och sina folklivsskildringar från Dalarna. Men det var egentligen som porträttmålaren hade sina största framgångar. Från Mora, där han föddes 1860 och där han växte upp under enkla förhållanden, reste han ut i världen, till England, Frankrike och USA. Och han fick med tiden måla både kungar och presidenter. År 1897 flyttade han tillbaka till Mora tillsammans med sin hustru Emma. Zorngården, där vi befinner oss idag, hade redan börjat byggas och stod klar efter några år. Det var här i Dalarna och dess allmogekultur Zorn hade sitt hjärta. I sina målningar från hembygden hämtade han inspiration från folkmusiken, dansen och de urgamla livsformerna. Anders Zorn tyckte mycket om musik. 1906 lät han i byn Gesunda utanför Mora anordna den första spelmanstävlingen. Den la grunden till vår tids spelmansstämmor, där hundratals spelmän varje år försöker erövra det så kallade Zornmärket i silver, vilket ger innehavaren rätt att få kalla sig riksspelman. Thank you.
från den trygga gamla kyrkan klingar sången ända hit. Jag har stannat vid vägen för att vila mig ett tag och blev fångad i det gränsland som förenar natt och dag. Och ett liv i huset bakom fönstrets enda rad av förena tankarna som finns med oss här i tiden. Och jag vet att de som har lämnat oss har förstått att vi är liksom pladdrande lågor så länge vi är här. Och där bland en Lucia som mer liknar vår tids finns första gången beskriven 1764. Då hade en ung student kommit på besök i en herrgård uppe i Västergötland och han väcktes på morgonen av sång utanför sin dörr. Till sin förskräckelse så fick han se ett vitklätt fruntimmer med gördet om midjan och en vinge på vardera axeln och två ljus i händerna komma in i rummet. Att detta var något ovanligt för honom visar ju också att det var en ganska ny sed vid den här tiden. Och varifrån inspirationen kommit, ja, det kan varit från en tysk förebild men också från äldre svenska seder. Lucia-kronan är ju inte alldeles olik en svensk brudkrona som fanns bland allmogen till exempel. Ja, Lucia fördes vidare ut och första gången så framträdde hon på Skansen i slutet av 1800-talet. Och då var det en Moraflicka som var Lucia där. 1927 anordnade Stockholms Dagblad ett Lucia-tåg i Stockholm. Och 1928 började man anordna skönhetstävlingar i tidningen. Lucia hade blivit en välgörenhetens drottning som kom med kaffe och bullar istället för brännvin. Det passade säkert bättre in i tidens anda. Idag går hon på export till olika länder och Lucia har blivit något väldigt svenskt. Mycket har förändrats men mycket är sig också likt. Att vi äter frukost tidigt på morgonen, att vi sjunger, att vi klär ut oss och att dagens namn är Lucia som betyder ljus. Oh, helga natt, oh, helga stund för väg.
Hjärtat det viskar